Ett drag. Du ska få med dra ner jävla vad det. Det är kul att fira. Ska vi ta tränings eller något. Men det blir stämmen helt när jag sa man som du sa. Jag sa visst det blir bra då ska du fira med öl. Men så sa jag öl blir det oavsett. Det blir nog öl idag. Ja, det är samma fan och sånt igår. Fin kurva. På mig.